Välkommen till NGM Digital. Först ut på dagens agenda är Smålandsbolaget från Växjö, Briox, som är ett SaaS-bolag inom bokföring och redovisning. Deras nytillträdde vd Johan Nordqvist har vi med oss på länk. Välkommen Johan. Tack så hemskt mycket Fredrik. Berätta, du har varit vd på Briox en månad ungefär. Vad är dina första intryck? Och du hamnade ju mitt i pandemin. Ja, det har varit en ganska speciell tid får man säga, men också väldigt rolig. Jag hakade på det här uppdraget för att det kändes som en otroligt spännande utmaning. Det är en bransch som går igenom en stor förändring och det rimmar rätt bra med vad jag har jobbat förut med inom internationell business to business. Jättespännande. Initiala intrycken är väl att det finns stora möjligheter i den här branschen och Briox är ett företag som verkligen ligger i framkanten på att vilja vara med och transformera en bransch och jobba väldigt kundnära samtidigt. Så att so far so good. Sen är det klart som du säger, det har varit kom in mitt i coronapandemin här, så att det har varit lite speciella förutsättningar, men det har gått förvånansvärt bra och det är rätt spännande att interagera både med anställda och med kunder, både fysiskt men också digitalt. Ser du att det här har varit en annorlunda start utifrån det där, eller ser du stora möjligheter med inledningen med pandemin? Ja, det är klart att kanske det hade planerat att sitta och ha one-to-one-samtal med samtliga i företaget digitalt. Det hade jag gärna haft fysiskt om jag fick välja. Men det har gått väldigt bra. Det är ganska intressant att sitta och köra kundmöte med stora institutioner när folk sitter i sina kök och i vardagsrum och annat och det springer in barn. Men det har funkat förvånansvärt bra och jag måste säga att Briox som är ett mångt och mycket digitalt bolag och också internationellt väldigt utspritt så funkar det här väldigt bra. Och det blir intressant att se vad de här nya arbetssätten som blir mera permanentade framåt och vad som kommer gå tillbaka till något mera som det var förut. Samtidigt som du annonserade som ny vd för bolaget så annonserades också två stycken etablerade personer till styrelsen. Vad är din kommentar till dessa nytillskott? Ja, det är jättespännande och jag ska väl med säga att det var en stor bidragande orsak till varför jag tyckte det här känns så spännande att kliva på det uppdraget. Vi har ju sen tidigare då en styrelseordförande Johan Rutgersson som har gedigen erfarenhet från Briox och är väldigt duktig på att hålla ihop det här gänget. Vi har även Jens Kolsko som har lång erfarenhet bland annat från över 10 år inom Fortnox och andra relevanta bolag. Sen har vi två nytillskott då i Daniel De Sosa som kommer från lång erfarenhet från bland annat Visma, SPCC. Och väldigt duktig på operativ ledning. Vi har även Helena Westin som är en otroligt vass person inom marknadsföring, paketering, kommunikation med tunga operativa roller tidigare och nu även många fina styrelseuppdrag bland annat i Sveriges Television. Jättespännande och kul att de kommer in samtidigt vilket gör att vi kan bygga det här mycket tillsammans. Det känns väldigt kul faktiskt, måste jag säga. Ska man se det som investerare att det är någonting stort på gång i Briox nu då när ni så många nyckelpositioner på kort tid, nya? Ja, men det är väl min skyldighet att svara ja på den frågan. Nej, men det som känns roligt är att det kommer in ny energi samtidigt och många som vill någonting. Jag tror att det som jag tycker är slående i den här gruppen det är att det är väldigt duktiga människor men det finns också mycket hjärta. Jag tror att vi vill göra en bra sak och vill göra det tillsammans både i vår grupp men också naturligtvis med alla fantastiska medarbetare och sen med våra kunder. Vi vill jobba väldigt, väldigt nära dem nu när vi utveckla någonting som inte riktigt finns etablerat än. Så att, ja, nystart, det kan du kalla det. Bra, bra. Investerarna då, berätta lite kort om vad faktiskt affärsidén är. Ni säljer era system till utomlands, framförallt då till Finland och Baltikum. Vad är det ni levererar? Ja, men det stämmer. Vi har ju då en egenutvecklad programvara som hjälper i slutändan då småföretagare egentligen att ta ordning på sin business. Vi säljer den och tillhandahåller den till största del genom redovisningsbyråer. Så att i
vill säga, generellt sett så jobbar väl nästan alla småföretagare, små och medelstora företag och företagare har någon slags koppling till en redovisningsbyrå. Vi jobbar i det gränssnittet och jobbar nära då redovisningsbyrån. Det handlar en programvara och en tillhörande service som hjälper byrån att hålla ihop sin dialog med sina kunder och egentligen kunna effektivisera den affären. Så att småföretagaren kan kanske själv fakturera och hantera de enklare frågorna. Men också ett sätt att ha en väldigt bra dialog tillsammans med byrån. Så att affärsmodellen är egentligen att för oss att jobba genom byrån. Se till att deras byråns konsulter känner sig väldigt bekväm i vår programvara. Så att de i sin tur kan jobba med sina bolag genom den. Och sen få flera användare den vägen. Så det är en väldigt skalbar affärsmodell. Och du nämnde att vi är ett kanske då få äkta SaaS-bolagen som är listade i Sverige. Och det stämmer ju. Så det är en väldigt skalbar, spännande affärsmodell. Hur skalbar är den då? Jag har sett någonstans att ni har ungefär 150 kunder. Hur kan man bryta ner detta till hur många som faktiskt sedan köper licenserna? Redovisningsmarknaden kan man säga. Det finns ju både väldigt små byråer och det finns väldigt, väldigt stora byråer. Men om man tar ett typexempel. Låt säga att vi jobbar med en byrå som har 100 konsulter. Som i sin tur jobbar med kanske 10 bolag. Som i sin tur kanske har i de bolagen finns det 3-5 personer som kan använda den här typen av programvara. Det finns ju fall där man signerar ett partnerskap och man går all in. Det vill säga att alla konsulter börjar använda vår produkt på en gång. Och erbjuder den och rekommenderar den till alla bolag man jobbar med. Eller så kan det vara så att man börjar lite på prov. Man låter en konsult bli någon slags superuser. Börjar testa sina vingar och sen bygga på den. Men idealiskt sett så menar jag att det finns en byrå med 100 konsulter som i sin tur har 10-20 bolag var. Och på varje bolag så finns det 3-5 möjliga minst kanske användare. Då skalar det upp ganska fort. Så det är väl liksom i sin enkelhet hur det kan tänkas fungera. Sen är vi väldigt måna om att vi gör det här på rätt sätt. Så att vi är långsiktiga så att vi måste hitta samarbetsformerna. Och etablera samarbetet med de här byråerna så att vi gör det på rätt sätt tillsammans. Så det är väldigt mycket en partnerskapsmodell som är skalbar. Finland och Baltikum då, vad är det som gör de här marknaderna så lämpliga för Briox? Det är väl flera anledningar ska jag säga. För det första så är väl om man ser bara storleken på dem. Tillsammans Finland och Baltikum ska jag säga att de är befolkningsmässigt ungefär lika stora som Sverige och finns ungefär lika mycket småföretag ungefär som i Sverige. Så att vi anser att det är en ganska greppbar marknad för oss att kunna jobba med för att kunna fokusera. Sen är det också en ganska likartad modell som hur man jobbar genom en byrå oftast som småföretagare. Vilket är en modell som vi känner till som har svenska rötter. Sen det som är riktigt intressant tycker vi då det är att vår uppfattning att digitala mognaden i de här marknaderna är väldigt hög. Jag skulle säga att i mångt och mycket är den faktiskt kanske högre än i Sverige. Vilket passar oss ganska bra. Och sen kan man säga så att det är klart att det finns konkurrens på den här marknaden. Men jag skulle säga att konkurrenssituationen i det område som vi opererar i kanske inte är lika tuff som i vissa andra länder. Så att sammantaget så känner vi att det här är en ganska rätt fokus och ganska lagom stor marknad att fokusera på för oss i det här skedet. För att bli riktigt duktiga på det vi kan och för att hitta en skalbar modell. Ni jobbar ju då med byråer på så sätt och den affären blir ju då viktig för er. Varför blir den så viktig egentligen? Nej, men som jag sa, jag tror att vi har verkligen satt ner foten att för att vi ska lyckas och skala upp vår verksamhet så måste vi jobba genom andra. Man kan naturligtvis hitta en modell när man går direkt på slutanvändaren. Vi tror väldigt mycket på byrån som institution eller företagsform. Vi tror inte att redovisningsbyråerna är på väg bort eller kommer självdö genom digitalisering. Däremot så tror vi att det är en bransch som redan nu har påbörjat en ganska kraftfull transformation. Så att sammanfattningsvis kan jag säga att vi tror att byrån kommer spela en fortsatt väldigt viktig roll. Sen efterfrågas det väldigt tydligt från dem, även de riktigt stora, hjälp att hitta ett
ett nytt, ännu effektivare och modernare arbetssätt. Och det är väl där vi tror att vi kan komma in och hjälpa till i den transformationen. Så är det delvis automation snarare än en komplett automatisering av de här flödena är det som gäller för er? Ja, framförallt skulle jag säga att det är väl, vi vill göra det möjligt för särskilt då byråerna att kunna fokusera på att ge ännu mer tid för konsultation. Alltså bara för att det är automatiserat betyder ju inte att det är förringat eller någonting. Men vissa saker kan faktiskt med teknikens hjälp göras kanske både bättre, enklare, snabbare och mer användarvänligt. För att kunna lägga dialogen på annat då. Som investerare då, varför ska man satsa på Briox och ha i sin portfölj? Vad är det som du menar är de långsiktiga värdedrivarna för ditt bolag som du nu basar över? Ja, men det är väl en relevant fråga. Jag skulle säga det första är väl att allt handlar om egentligen att vi ska lyckas med vad vi, den här affärsmodellen som vi tror väldigt mycket på, att den ska etableras och sen naturligtvis att den är väldigt, väldigt skalbar. Som du nämnde så finns det kanske inte så många äkta SaaS eller software as a service bolag som är listade i Sverige. Så det är väl en anledning att vi har en modell som om den funkar och tas hela vägen ut är väldigt skalbar och därmed kan bli väldigt lönsam då. Sen är det en långsiktig satsning, men det är väl en bit. Det andra är att jag tycker vi rör oss in i en bransch, om man tänker hela redovisningsbranschen och mot småföretagare, där det som är väldigt stor för det första och där det händer väldigt mycket och som man nu verkligen själv har fått känna på, som står nästan säga med öppna armar på att vilja utvecklas och moderniseras. Det är ett väldigt intressant gränssnitt att röra sig i, ja. Och sen slutligen tycker jag de här geografiska marknaderna som vi fokuserar på, de är, anser vi i alla fall, väldigt spännande. Finland, Estland, Lettland och Litauen är som sagt storleksmässigt lagom stora för oss och det finns väldigt stor sammanpotential där. Men de är nog lite, tycker vi, nationellt förbisedda. Det finns väldigt mycket affärsmöjligheter där och många av kunderna jobbar över hela regionen. Och att vi anser att vi har en väldigt bra roll att spela där. Så att jag tror att som sagt vår affärsmodell, branschen och sen marknaden där vi befinner oss på utgör tillsammans en väldigt spännande mix som förhoppningsvis gör oss intressanta. Mm. Hur många är ni som jobbar på bolaget idag? Vi är strax under 30 personer som är baserade då både i Växjö i Sverige där vi har helt egen in-house produktutveckling, ett gäng med fantastiska programmerare och produktutvecklare, marknadsföring och en del av funktioner. Och sen har vi övriga personer som framförallt bearbetar marknaderna som sitter ute i länderna med fysiska kontor och folk ute på marknaderna i Finland, Estland, Lettland och Litauen. Ser ni något behov av tillväxt i personalen när det gäller support och sådana här bitar för att nå ytterligare kunder, eller är det en självinstruerande produkt du basar över? Nej, det är väl, det vore väl trevligt om man kan skala upp och få ännu mer fantastiska Briox-medarbetare, men jag tror att just nu så är fokus väldigt mycket på att sätta modellen, att vi bara tar det som jag just har nämnt hela vägen ut. Det tror jag vi kan göra hyfsat mycket, väl med befintliga resurser. Sen måste vi naturligtvis förfina vissa bitar och alltid öppet för att spetsa till ytterligare. Jag tror det finns mycket att bygga utifrån befintlig struktur. Och sen så fort vi känner oss redo att ta nästa steg och skala upp, då kommer vi göra det. I Växjö? Ja, jag skulle säga så här. Det spelar inte så stor roll för ett sådant bolag som vi, vad vi är. Vi har ett fantastiskt arv från Växjö. Det finns ett stor hubb för mycket kompetens i det här området. Men som sagt, våra marknader ligger utanför Sverige till och med. Så att det får vi se. Ja, Johan, det låter som att ni har en tydlig plan framåt. Hur ska ni lyckas med detta då? Vad kommer vara ditt och företagets fokus kommande 6 månader? Ja, det är mycket spännande vi måste göra. Men ska man välja ut några områden så tror jag att, som vi har pratat redan om idag, jag tror att verkligen vinna tillsammans med den här redovisningsbyrån som jag pratade om. Det låter enkelt, men det är väldigt mycket saker vi måste göra för att verkligen få det på plats fullt ut och att alla både i bolaget förstår det och man
får man länka till det. Och sen hitta egentligen alla delar på vägen för att få det på plats. Så det är en tydlig rent kommersiellt fokus då. Sen tror jag att vi är trots allt ett SaaS-bolag som tillhandahåller en produkt, en tjänst. Och den andra grejen att fokusera på det är att ha en otroligt kundfokuserad produktutvecklingsprocess. Det är sånt där som låter verkligen som en klyscha, men det här ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och jag tror att det är väldigt lätt att säga och svårt att få till. Så att ställa om hela vårt företag till att verkligen tänka kund och kundresa. Och sist men inte minst att verkligen bjuda in kunden i den utvecklingsprocessen. Det är helt centralt för oss. Och här måste jag bara flika in och säga att det har varit väldigt spännande att se. Jag har suttit i ganska många kundmöten under den här speciella då månaderna. Och det är imponerad över hur mycket kunderna är villiga att dela med sig och ge oss i den här processen. Sen den sista biten som tror jag blir ett väldigt viktigt fokus, det är att etablera en kultur i bolaget som är prestationsbaserad. Liksom att verkligen bli framåtlutad, resultatorienterad organisation. Jag är väldigt övertygad om att man kan vara det och jobba rätt hårt men samtidigt väldigt kul på vägen. Så att det är väl om huvudfokus att liksom verkligen fokusera på att sätta den här byråaffären. Att ha en väldigt kundfokuserad produktutvecklingsprocess och sen att jobba mycket med att lyfta den här organisationen till någonting som är riktigt skarpt. Jag skulle säga huvudfokus framåt. Bra, tack så hemskt mycket för samtalet Johan. Vi ska gå vidare med nästa bolag här på NGM Digital och jag önskar dig en fortsatt mycket trevlig dag. Stort tack för det.